Så fort vi har bollen här bak, vi bara pekar hela tiden. Sen är det kanske inte alltid får, men peka. Och jag kommer lägga, jag ser hur du har luckat för vatten. Men vet du, om du har mig, då blir jag alla sina stoppar igen. Ja. Ja, men jag får den här lägga den bara till vänster. Matte kör autopilot bara här. Ja, mycket bra man. Nej, men den är bra. Alltså, det kommer ju alltid ut. Det kommer ju alltid ut. Det är helt rätt att när du vet att extra hybrid, men jag vet att det är bra, men att det passar att springa ner, det är skitbra. Ibland vill man ju bli lämna. Då får man lämna över show. Ja. Jag kan ställa mig så att jag alltid nöjt på den här stöden. Med hand i ryggen, det är startskott som faller. Han har visat att hand i ryggen vänder och slår i ansiktet. Det är bra. Nej. Nej, men att man lägger det. Det är morgon.
Du tar för väl jag har det, men det är riktigt bra. Nej! Det är jättekött. Nej! Det är
Fan vad snyggt då, för när jag vänder bort honom.
Hur fan gick Vasan då? Hur kändes det? Det känns så skit. Efter typ, det är upp till typ 3 mil som står till. Ja. Han
jag får äta en glas. Kriteriet för att se mer, jag måste ha lyckats. Nej. Jag kommer att ta en tjej. Ni är för bra backar, vi kan inte köra hugga. Kan man säga till mig att han i stationen vägrar vilja ha? Oavsett vad det är. Jag sa ju det, han vägrar vilja ha. Jag vill lägga in bort! Ja, den är hittad. Tobbe! Hittar! Ja, back! En back. Jag hade inte behövt en band, jag är en skön grej att dra på med nära astralitet. Det är en som är nu, då måste man skjuta. Man måste inte skjuta dåligt. Men man tänker inte på att man ska måla till också. Nej, det var ju det. Vad gör du? Inte en gång på. Vill du ta första eller? Vi kör oss av. Om det alltså blir en sån glädje. Ja, kom igen. Ja. Samma. Ja, de går in nu. Bra, back!
är ni är, just det. Kom här, kom här. Ja. Ja, jag vet. Ja, det tog lite för lång tid. Jag var fri när de kom sen. Alltså det är ingenting fel. Det ropade du? Ja, det började säkert. Så får jag väl lura mig. Jag får gå och lura mig lite. Då kan du skrika. Den kortarna! Jag har inte samma kompis. Det kommer i kommer några. Vad byter du boys? Jag vill lägga. Vad har du friskt då? Jocke, byt ändå. Kom igen. Jocke, måste ta snabbare byta. Det är de inte flygslag. Vi går när de är flygslag. Bra läge! Kan de inte bjuda på en del av det här? Bara på skjuta. Bra läge! Bra. Så börjar jag från nya bollen. Du står bak. Adam, det är vi som går in, eller hur? Vi byter med Vattenfärg. Ja, precis. Du verkar lite AK där borta. Nej, centralt! Vi sätter över på kanten, Jalle! Högre upp, småra för granen! Där ja! Ja, vi har glömt fem. Vad är grejen? Det är ju farligt. Du får titta på bänken. Ja, lite mer. Lycka här. Lycka här. Det är inte din spelare. Bra, Matte. Bra! Jag har alla två. Backa. Precis som när det är en. Framåt, bakåt. Här är det. Var det King igår eller bra? Nej. Hur mår det? Jag var Beyond King. Beyond King. Var du glad då? Jag var glad. Jag var på väg och sträckte sig själv. Klick, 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 klick! Det var bra. Där är den. En försning till pass. Vad har du uppe? Vi vet det. Vi känner brändheten här borta. Luktar nu. Okej.
Bra glid! Oj, oj! Det är jävla save game! Du tar show off nu för fan! Ja! Du har ju hela bryter! Blev det en tvåa också eller? Nej, det skulle ha blivit. Men tar de bort dem om det blir mål? Ja, men ja, det är om det blir straff. Då blir det ju både utvisning också. Det är som mål. Jo. Det är säkert. Nej. Nu var inte osäker på vad du kollar på. Louise, du är så fri här nere. Vill ni ens något? Ja, jag vet. Det är 5 och 5. Mm. Christer, om det blir straff, visst blir det utvisning och straff då? Nej, det blir utvisning och så blir det straff. Om sätter man straff av kommer in igen. Jag tror att man då hade ändrat det att det blir utvisning oavsett. Ja. Du får sätta det där. Man kan vända på sig så. Försäljning ger straff. Om man straffar inte resulterar i mål, så blir det 2. Många byter efter mål! Lars, du går ner på backen igen. Jag får för hyvet. Vet han att 8 är en symbol på 2 snuska nollor? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte att han har tagit på. Han tror att han är dubbel evig. Kane. Vem är det idag? Kane! Patrick Kane har väl åkt upp. Jag tror det. Han åkte att sätta på den. Simon är bara här. Vad fan är bara här för 2 år? Ska vara de här, inte för att bli 2, men jag ska vara sluta. Nu kommer jag. Du vill bara ha en kugga. Vad fan har du kött där? Du skiter av hållet. Ska inte om mig nu? Jag tror att jag ska sluta kuska Simon. Jag är ledsen, jag tar den. Jag vet inte vad. Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Lars, jag måste göra lös. Jag trodde att jag inte skulle komma till mig. Jag har min del där. Och det som händer nu, det är att vi går in här och då stängs alla vägar. Och då tvingas det precis att få en dålig passning eller att det är en dålig passning att spela med. Här ska vi ställa, jag kommer lägga den bryta här nere. Första lagen! Sätt dig! Du har det! Vad fan? Jag blåste här, du skrek på sätt dig! Blås! Jag får ha dig kanske blås. Ta paus mig här. Adam, det är ditt. Micke, är du nöjd då? Vill du skjuta någon väldigt i våra grejer? Jag körde några timmar detta med. Idag fick vi mycket. Ja, det är ju fan. Det är ju nöjd.
Han är glad också. Ja, han är nöjd. Han jobbar vankt, han har ju råd att köpa. Han är på aktietröj. Jag har blivit nya i IT. Jag ser jävligt snack. Fångförvaltare. Han ska vara fan där. Ja, det är nu. Byter du med... Vem ska jag byta med? Stoppe eller... Nej! Du skriker högre på den jäppen. Du skriker sig lågt på målet. Högt på annat. Visst dragning är det sista. Jag bjuder på en delikatess. Jag är på en sån här. Fan att jag har 5 sekunder på att jag inte kan göra så. Jag kan göra så. Jag kan göra det. Ja, jag får färre springa. Marcus stämmer nästa. Jag har träffat det hemma. Är det du och jag, Per? Eller är det du? Alltså, från mig. Så jag måste stanna där. Så du får ju 2, du får ju passa också. Han har förut idag på mig. Jag tog ju passen, men han har faktiskt vidare. Affe, du droppte ju så här. Jag gillar att du snackar där också, när jag tar den här kanten. Det är ju fin och fri på den kanten. Jag ser inte dig direkt. Det är bra snack. Det är det. Just det, det är just det. Nej, jag får inte poäng. Bra, Dina straight card. Alltså det är som ett vanligt löfte. Dina straight card. Ja. Han glider runt sådär som en liten moppa. Det är helt vanligt. Ja, det är helt sjukt. Så någon har gjort sådär 4 stycken sådana. Ett antal.
Mattias är som ett segel på fartyg. Det är det din som är här. Ja, Per! Bra, Ralle. Vi gillar vi som rullar. Korta byggen, Jocke! Jocke, kom och byt! Har du funderat när det här är det? Byte påbörjat. Vi drabbas av det här bytet. Ja! Det är skitskott. Matte! Ja, matte på här. Matte! Nej, jag lämnar i skiten. Skit ska skita av. Ja! Jag måste säga att det är så. Ja, det är sant. Något med back, eller? Ja, det är lite... Det är en sån back som är lite så. Oj, det är ju fel. Kom på säsongen. Ja, det är bra, tack. Gud, vad fan ska ta den? Ja, han tar den. Ja, han tar den. Gud, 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 han tar den. Men Burley! Jag säger inte så. Jag sa det nu, det är inte mycket snabbare. Kan du ha nollan eller? Nära! Grabbar, hjälp Lim! Jag kan fuska lite, det här var bättre. Nej, gå inte taskig nu, Jappe! Lägg ner den, du får få. Vi slutar ner. Slå in den med två som får en egg. Ja. Det smyger lite mycket av den. Kom igen, Adrian! Nej, men nu kör vi, gubbar! Vad händer? De vill få ut så mycket som möjligt av sin inre vallet. Han kommer ju lobba det. Jag ser det. Han kommer ju lobba. Han kommer ju smäcka. Han kommer ju smäcka. Okej, men frågan är. Jag kan ta smäcken till vänster. Rätt upp han. Hade du menat långt ifrån? Ja, det är långt ifrån. Jag tror att du har den mellan vita och stäckade gula. Den här då. Ja, det var ganska säkert. Jag trodde, ja. Ah, okej, okay. Jag var lite väl men typ. Det är svårt att man kommer fram där. Fan inte vad. Den kan man komma på sig själv att jävla nöter nära målet. Nej, det är bra straff ändå. Jag tycker också att det är ganska bra. Jag ska inte dina som ser in. Fan vad... Kommer Marcus? Är det Marcus? Ja, det är PP. Ja, schysst. Det är jag vill ha PP istället. Ja, lobbar. Jag vill ha barn. Glädd fram lite. Så har kommit smycka. Ja, men jag tänker såhär. Jag vill ju ändå lite seriöst. Då tänker jag när jag har stått där och ledat sig åt höger så länge fram. Då sitter jag och tänker inte göra det. Och då har jag bestämt mig för att göra det. Ja, då har jag aldrig varit hem. Jag vill be dig. Ja, jag vet. Jag hade kunnat komma, det var det. Ja, det var det. Nu var det bara färdigt. Vad heter det? Jag låter här stå. Vilka går in, sa du? Mattias går in. Ja, jag hörde också. Vad får du då? Jag ska byta med... Vilka går in igen? Ingen här. Jag byter med Tottenham. Ja. Är det bra, Tobbe? Ja,
sen du körde om. Han är bakom, det är gropen, så hade du lägnat till vänster. Då dör alla. Men för vi får något som är en fart. In från mitt mål. Men där är det där jag gör. Där har jag ser den. Så tycker jag att det är rätt på banken. Man kommer inte på att det blir ut den här kuppen. Det är en sån här mörk. Så såg vi där då. SK hellre och hur de höll sig. Vilka vinklar. Det är ju jävla bra.
Ja, har du pulsen att släppa in den? Har du pulsen att släppa in den? Straffslag. Åh, oh, hej! Fånga! Jag har ju pulsen att släppa in den här. Sitter och sneglar bort lite. Jag suger på att sudra på den här. Nej, kör. Någon säkert kör klart. Det här är 20 kul i den sista 40. Nej, sista 23 är bara 2 skott. Vad som gjorde jag? Jävligt baken här Mattias. Och det här var bra Mattias. Ser jävla bra det är. Kul att bli den här klassiken när Micke drar på, vi ska stanna och Micke drar på yxan innan vi dör. Är ni med? Ja, vi är med. Ja, bra. Så ska vi hålla på med klubban. Tänk stolparna! Men varför är han konstigt som den byter? Han blir bara bestraffad när han tar korta biten. Daglin! Spänn och vart! Tiden! Han kommer så långt in, det ska vi i alla fall hjälpa sig med täcka. Ja, och så går längre ut mot det. Den här tycker jag inte. Daglin! Uff! Att det här är ett annat håll i min. Ja, ja, ja. Långt tid på huvudet och på tvärt skulle kasta det. Fasta i handen och drog även på det. Det var väldigt. Ja, det var väldigt. Och så sitter de bara. Häckskott bara. Bra, bort med mig. Ja, fan. Ja, fan.